Vi börjar med att titta på det snygga 1-0-målet från den 43:e minuten. Mats Rubat i samarbete med Derek Boateng. Och apropå Boateng, titta här. Ishizaki, friläge för Boateng, men också en fin utrusning. Väl tajmad av målvakten i Landskrona, Jonas Sandqvist. Efter det där så byttes Boateng ut. Det var mycket Landskrona ett tag. Johan Andersson fram till Mattias Eklund. Det här visar Håkan Svensson att också han är säker i utrustningen. Sen kom det här läget. Mats Rubart, ensam AIK-are. Sen dyker Corneliusson upp i bild. Men Rubart gör det där på egen hand och som han gör det. Ett av de elegantaste målen i Allsvenskan den här säsongen. Mats Rubart, 2-0. En fin träff i det blöta gräset, som han själv uttryckte det. Men det var inte nog med det. Carl Corneliusson hittar Mats Rubart som tittar upp och placerar in 3-0 i slutsekunderna. Och AIK vinner. Välförtjänt, kanske lite stora siffror. Men har man Mats Rubart i högform så kan vad som helst hända. Och det gjorde han.